lägger man chipsen så. Och sen har jag en sak till som jag kan ha. Så, här har jag persilja. Så. Lägger man så här, chipsen så här. Ska visa sen hur jag tänker. Sådär. Man kan göra så här. Kommer jag visa er. Så vänder jag. Så ser ni så här. Så. Så. Alltså man kan göra vad som helst. Men nu kommer jag göra runt som en rund cirkel. Rund. Ja. De här chipsen heter, jag har slängt påsen, men de heter som här, Svensk Landchips köpte jag på Hemköp igår för 10 kronor. Så. Och sådär. Så kan man göra. Och nu kommer jag göra andra saker i mitten. Så att, ja, men ni får följa med mig nu hur man gör. Så jag så kommer snart. Så här har jag också. Kan använda om man vill. Och den kan man lägga så här. Så. Ja, det är lite lördagsmus man kan göra. Man kan göra på olika sätt också om man vill. Men de här chipsen köpte jag två för 35 tror jag var, på ICA. Och det är OVB som jag kör om här. Tänkte man kan göra något fint för det är lördag. Så tänkte man kunna skifta till lite här. Tycker ni? Vad kan ni göra på lördagar? Den är, jag har lite musigt. Kan du kommentera gärna till mig vad ni gör på lördagar när ni har lite mus. Så. Och sen, nog med det. Och då tänkte jag de här också. Bollarna, de här kör jag köpt på Coop. I Remesholme. Lägga så här bara. Snyggt. Bra. Det här kan man göra på lördagskvällarna. Om man vill. Lite lördagsmus. Och så kan man göra på även på, ja, när man fester och det. Och så till kan man göra. Så kan man göra så här. Har man olika så här. Och det här kan man göra på lördagar. Om man blir tyst.
Om man vill kan man göra så, men så tänker inte jag göra. Tyst! Så, och sen kommer jag lägga persilja ovanpå chipsen. Och sen kommer jag göra det sen när jag lägger på den här. Tar man sån här till del. Tar man här. Lägger man så här. Och jag tänkte att man kunde göra så här. Att man tar bort den här. Så tar man den lite mindre. Här på. Så tar man lite större. Ovanpå med sådana som vi ser. Det här är lätt att göra hemma eller om man hos någon. Det är lätt att göra det här. Och det är inte så svårt heller. Persiljan köpte jag billigt, 2 kronor på Hemköp, samtidigt som jag köpte chipsen igår. Det är lätt att göra. Ja, man kan göra det här om man vill. Och ja. Prova att göra det här om ni vill. Tveka inte. Låt ta det tid det tar. Så att det inte blir fel. När ni är i ordning det här. Till fester och. Eller om ni ska ha på lördagar bara. Så, ta lite till. Så där. Och nu kommer jag ta sån här på ovanpå. Och så tänkte jag ta en sak. Men nu ser jag ta sån här ovanpå. Med en sak innan jag gör det. Ta fina delgrejer. Kan man lägga det ovanpå här. Tänkte jag ha dillpulver eller krydda, vad heter också.
Så. Och nu, oj, kommer en annan sak som man kan göra. Det är att lägga sån här ovanpå sig. Och så kommer jag snart. Persilja. Det kan man inte få lite av. Så, och sen tar vi sån här. Och det lägger man här. Mamma! Nu. Nej! Men jag måste få inte göra dem. Kan ingenting. Nej, inte den! Vad ska jag ta då? Det går inte. Det går inte av. Nej, ta här. Nu börjar jag igen. Nej, men skit i det. Nej, jag vet inte alls. Det kommer du kan ju se sen. Ja, just nu. Det kommer det bli i morgon bitti vi tar det. Spottas inte där på. Jag gjorde inte heller. Jo, visst det. Jag vill inte äta då. Alltså, om en gång till. Jag vill inte äta då när du spottar där. Nej, jag skiter dig. Sär jävel. Jag kan ju göra samtidigt med jag filmar. Nej, men ju fan slåss du. Jag har ont i armen. Nu filmar jag. Du kan inte prata samtidigt med jag gör det. Här är du. Går bra. Jag kan inte göra det för. Du tog mig. Det är fel. Tyst nu. Åh. Jag tror att det fastnade. Jag kan inte börja. Jag kan inte börja. Stäng dörren. Knapp röra vänster arm nu. Jag filmar. Så där. Och sen tänkte jag man kan lägga persilja ovanpå.
Man kan ha så här CV-strom, man kan ha olika saker, men jag glömde det. Så men då man tar havre och då kan man ta persilja om man vill och lägga ovanpå sipsen. Ska göra en sak, tänker jag. Och den här kan ni göra, oj, göra om ni vill. Så kan ni göra det här. Lägga ovanpå. Kommer jag lägga så här stor klick. Och jag kommer få så en stor igen. Så här. Och sen kan jag lägga mitten. Tycker vi. Så, och så kommer kommer en liten blom. Så en liten blom. Grej här i mitten. Kolla. Sticks. Inte finns hos sig. Och sen så kommer tänkte extra här. Lägga det här. Bredvid här. Så tänkte jag göra. Nästa tänkte jag lägga där. Och han är på ett it, vad tycker ni? Och sen dillpulver ovanpå. Kolla. Nu är det klart. Gillar ni videoklippet? Tryck den som är upp. Tryck på din klockan. Nu kommer nästa. Och du vid... Nu kommer jag göra en drink. En alkoholfri drink för på Becka. Då kommer jag använda den här. Med apelsin. Och en annan med blandade frukter. De här köper på normal. Den här sidan är köpt på ÖB. Den här juicen är köpt på ICA. Den här glasen är köpt på ÖB. Den här är köpt på Coop. Den här är köpt på Coop. Ja. Då får jag så här om jag vill. Så, nästa glas. Så. Och så har man här. Så. Så. Stopp, stopp! Nästa. Stopp, stopp! Vänta, nu. Sådär, nästa. Så. Så. Stopp. Stopp. Stopp! Stopp!
allting är så mycket kvar. Så blir det sån jag sen också. Mm. Stopp. Vill du ha? Jag ska ta. Du, det, jag ska ha en vanlig drink. Så kan man ha så här. Det kan persille ovanpå om man vill. Så där. Så känns samma sak med den här drinken. Det här är lätt att göra hemma, om ni vill. Tveka inte. Det går. Gör det här. Det tar tid, men låt det sig tid att ta. Så det blir... som ni vill ha det. Sen kan man ha ett äpple ovanpå om man vill ha. Så där kan man göra. Så kan man göra så där. Så där har ni gjort. Har vi gjort två drinkar. Jag ska ha AC här, men det ska jag göra snart. Men de här drinkarna ser så här. Alkoholfria är de.
Det går inte. Så här kan vi göra. Det också, så här. Vänta, nej det är så. Så gör jag. Så, nu är drinkarna klara. Nu ska jag... Så det går att göra samtidigt. Aj, nu var det inte stött till mig. Så, tycker ni? Gillar vi det klippet? Tror jag en som är upp? Tror vi på vloggan? Premiär på min kanal? Han var något som var till andra och gör lite musik nu på helger. Eller när fester. Tack för mig. Hej. Vänta, vänta. Ja, låt det vara. Så. Tycker om det här, tycker vi är klippet, tryck dem upp, tryck på din klockan, prenumerera på min kanal, ta hand om oss när vi andra, så vi ser nästa film, så mycket film på min YouTube-kanal, jag vet inte när jag gör för julen, eller för Halloween, eller för påsken, eller när vi ska på påskkalas, och glöm inte att pyssla lite till helger och gör lite mysigt och gott till er. Eller fester. Tack för mig. Hej. Mm.